Lektion 1, vecka 17, 2021, måndag 26 april. Här kommer facit till lyssna och skriv från i fredags samt struktur för berättande text och också grammatik. Lyssna och skriv facit. Min bostad. Nu ska jag berätta om min bostad. Jag bor i en stor stad som heter Göteborg. Göteborg ligger i sydvästra Sverige. Det är en fin stad. Jag bor i en bostadsrätt. Den är på 84 kvadratmeter och 3 rum och kök. Den ligger på tredje våningen, men det finns inte hiss. Jag köpte den för 2 år sedan. Den kostade 2,1 miljoner kronor. Med avgift och lån på banken betalar jag 9 500 kronor varje månad. Jag bor i ett område som heter Majorna. I närheten ligger en stor park som heter Slottsskogen. Den är mysig och härlig. Jag promenerar ofta där. När jag köpte lägenheten var den sliten, men jag har renoverat den. Nu är den ljus och fin. Det är bra bussförbindelser till centrala Göteborg från Majorna, och det är bra eftersom jag jobbar där. Jag trivs mycket bra i min lägenhet. Pia. En berättande text. Pia skriver en berättande text om sin bostad i Göteborg. Hon börjar med en rubrik, namn på texten, längst upp på texten. Sedan skriver hon en inledning. Till exempel, nu ska jag berätta om min bostad i Göteborg. Därefter skriver hon information, fakta, olika saker om sin bostad. Hon skriver i olika stycken så att det är lätt att läsa. Till sist skriver hon en avslutning och sitt namn. Titta här på texten igen. Här har vi en rubrik, min bostad. Rubrik. Sen har vi en inledning. Nu ska jag berätta om min bostad. Och skulle kunna skriva, nu ska jag berätta om min bostad i Göteborg. Eller, nu ska jag berätta om min fina bostad i Göteborg. En inledning. Man öppnar dörren till texten. Sen skriver hon olika information om lägenheten. Här berättar hon var hon bor, vilken stad, ett stycke, mellanrum till nästa stycke. Här berättar hon att det är en bostadsrätt och vad hon betalade och hur stor den är och när hon köpte den. Ett stycke information. Och ett stycke information. Information i olika stycken. Hon fortsätter att ge information om sin lägenhet. Och i det här stycket så berättar hon om sitt område. Och hur det ser ut i området. Och sen ett stycke till. I det stycket ger hon information om renovering, för lägenheten var sliten. Den var inte så fin och att hon har renoverat. Det är informationen i det här stycket. Sen berättar hon om bussförbindelser i det här stycket. Hon jobbar i centrala Göteborg
och det är bra bussförbindelser. Information om bostaden och det som har att göra med bostadens plats. Hon ger information i olika stycken. Sen i slutet så skriver hon en avslutning. En avslutning. Jag trivs mycket bra i min lägenhet. Hon stänger dörren till texten. Hon skriver en avslutning. Avslutning. Och så skriver hon sitt namn. Och en berättande text, den kan ju många olika personer läsa. Ett brev till exempel, det är ju bara en person som brevet är skickat till. Så berättande text skrivs för många personer och ett brev skrivs till en speciell person. Strukturerna är olika. Nu tittar vi på lite grammatik i texten. Vi börjar med att titta här på rubriken. Det heter en bostad och då blir det min bostad. Om man skriver mitt hus så blir det mitt eftersom hus är ett hus. Här har vi omvänd ordföljd. Vi börjar med tid och då kommer verb efter. Och är det två verb så kommer subjekt mellan verben. Tid, hjälpverb, första verb, subjekt och verb i infinitiv. De här meningarna är enkla med subjekt och verb i början. Subjekt, verb, subjekt, verb. I det här stycket så har vi bindeordet men, sambandsordet men. Och men binder två huvudsatser. Så i första så är det subjekt och verb och i den andra så är det också subjekt och verb. Två huvudsatser med men. Och här har vi tid, men tiden är sist. Och då är det som vanligt subjekt och verb i början. Och här har vi också tid sist i meningen. Och här har vi ett långt subjekt med avgift och lån på banken. Alla de orden är subjekt. Och sen kommer verb. I det här stycket så har vi en mening med omvänd ordföljd och där börjar vi med plats, i närheten. Då kommer verb efter och sen subjekt. Och här har vi också en som-bisats. Nästa stycke börjar med en när-bisats. Det är ju tid, när jag köpte lägenheten. Allt det här är tid och det är samtidigt en närbisats. Och börjar man med tid så kommer verb efter och sen subjekt. Och här har vi igen ordet men, sambandsord, som binder två satser, två meningar. Här har vi tiden först, kommer verb och sen subjekt. Och här har vi i sista stycket också ett sambandsord och som binder ihop meningar. Så att det blir lite mera flyt när man läser. Och här i slutet har vi en bisats, en eftersom bisats. Så eftersom kommer först och sen subjekt och verb. Och här har vi plats där, alltså centrala Göteborg som är platsen. Ja,
Det var lite grammatik i texten. Jag hoppas att du har lärt dig något och att du har tränat mycket. Hej då!